过来。1, 2, 1, 2, 1, 2. Halleluja, det är några som är inne, men det verkar som min chatt blir så här strulig. Live-chatt, jag kan inte skriva i min chatt. Kan ni höra mig? Nej, just det, jag ser inte ännu. Vad ser jag så här? Så där ja, du hörs. Okej, perfekt. Nåd och frid allesammans. Önskar er Jesu kärlek och Jesu frid. Det blev lite vajsing här i början här också. Jag kunde inte se chatten. Så. Vi tar och lyssnar på lite lovsång under tiden. Vi väntar på att det kanske kommer in några fler. Jesu namn. Så där. Då lyssnar vi. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul. Worship his holy name. Sing like never. Worship his holy name.
When my strength is failing, the end draws near, and my time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then Amen. Prisat var det Herrens namn. Den där sången skrevs i ett rum hos min goda broder som nu bor i Kalifornien, men han bodde då på Östermalm. Han tog hand om en ung förvirrad gosse på 16 år som fick bo hos honom. Hon tog hand om honom, han och hans hustru. Och han satt och skrev sånger på gitarren. Åren gick och sen så lämnade han dem och så for han väg till USA och där så träffade han den här mannen som sjunger den här sången nu, men han skrev den här sången och så har han skrivit många, många andra sånger. Han är väldigt framgångsrik låtskrivare nu. Så kan det gå. Halleluja, det är en fin sång. Vänner, älskade vänner, välkommen hit till live bönemöte och gudstjänst i Philadelphia, församlingen. Jag tänkte att vi skulle skaka om oss lite grann genom att lyssna på en sång till. Sen så går vi in i bön. Men vi har våran speciella sång som vi alltid lyssnar på, eller hur? Den sätter igång oss så vi vaknar upp och vi förstår vad vi är här för att göra. Vi är här för att kriga. Och att prisa Herrens namn. Var frimodig nu. Upphöj hans namn. Tillbe honom. I Jesu namn. That devil's kingdom down. What he said was his. Church, it's been ours all along. Tonight, we're gonna tear that devil's kingdom down. We're going up to the high places. We're going up to the high places. We're going up to the high places to tear the devil's kingdom down. Sing it again. Let's go. We're going up to the high places.
devil stole. We're gonna tear the devil's kingdom down. Let's go up, going up to the high place. We're going up, going up to the high place. Yes, we're going up, going up to the high place. We're gonna tear the devil's kingdom down. You know the church today. The church today is engaged in a spiritual warfare. And the battle goes on between the kingdom of darkness and the army of God. And there is no demilitarized zone. You're either on the devil's side or you're on the Lord's side. Now we know that the Lord Jesus Christ has won the ultimate victory at Calvary. We know that, don't we? But our mission is to enforce and maintain all that Jesus purchased for us at Calvary. There's a lot of things that the devil has stolen away from the church. Health, prosperity, peace in our homes and our communities, righteousness in our government. These are things the devil has stolen, but as the army of God, we're taking them back. Amen. Are you with me? Are you with me tonight? Are you with me right now? Well, let's go up to the high place and tear that devil down. Oh, yeah. Come on, church. Let's go right now. Going up to the high place. We're going. The banner of righteousness and declare that Jesus is Lord. Amen. Tack och lov, tack och lov. Hur ska vi se här? Sandra Hobbing, hör menar jag, amen. Jona, på den dagen ska man säga, se, här är vår Gud. Honom hoppades vi på att han skulle frälsa oss. Ja, här är Herren som vi hoppades på. Låt oss vara glada och jubla över hans frälsning. Amen, det stämmer. Jesaja 25:9. Amen, det ska vi vara. Vi ska fröjda oss i Herren. Halleluja, älskade vänner. Välkommen hit till en livesändning på YouTube med Philadelphia-församlingen. Philadelphia Church, Sweden, Sverige. Halleluja. Prisat vara Herrens heliga namn. Du ska känna dig hjärtligt välkommen hit. Ikväll så ska vi bedja. Vi ska bedja för varandra. Amen. Frid till dig också, Rodica. Vi ska bedja för varandra. Vi ska bedja för Sverige. Vi ska bedja för vår värld som är i mycket stort mörker. Och vi ska läsa Guds ord. Vi har ett ord som vi ska läsa ifrån Filipperbrevet. Det blir spännande. Du vet att Guds ord, det är sanning. Och Guds ord, det är profetiska ord. Guds ord är heligt. Guds ord är fullkomligt.
Och det, när vi läser det ordet så är det sant. Och när vi praktiserar det ordet, så kommer, när vi lyder det ordet, så kommer vi också erfara det, vad det ordet säger. Det är det som är, det är meningen med Guds ord. Det är inte bara att, det är inte bara att få liksom en intellektuell förståelse av kunskapen där, utan det är att få erfara det som ordet talar om. När ordet talar om att den heliga ande är utgjuten över alla människor över hela jorden, så ska vi kunna få erfara den heliga andes dop. Vi ska kunna få prisa Gud i nya tungor och vandra fram i hans vilja. För Jesus, han är densamme igår och idag och i all evighet. Halleluja. Han har inte förändrat sig. Som många församlingar säger, de säger att andens nådgåvor och undrens Gud, han finns inte längre, det behövs inte längre. Det är lögn allting, för Guds ord säger att dessa tecken ska följa dem som tror. Lyssna min vän, den som tror. Tror vi idag? Ja, inte alla, men jag tror idag och jag vill tro idag. Du hoppas att du också vill tro. Då ska du också få erfara det som Gud har lovat i sitt ord. Men i dessa tider så vet vi också att det finns mycket förvirring. Det finns mycket villfarelse, så det är viktigt för oss att vi håller fast vid Herrens ord. Amen. Jesus, believer, Gud välsigne dig. Halleluja där du är. Ta emot nåd och frid. Vi ska studera Guds ord idag. Det är fantastiskt. Vi ska läsa om du. När vi läser Guds ord så ska du be efter Guds. Vi kan bedja Guds ord också. Vi läser Guds ord. Det, så här står det. Och så ber vi, Herre, låt mig få erfara det som ditt ord talar om. Och när vi växer till i andlig kunskap och andlig insikt och andlig urskiljningsförmåga, så kan vi rätt förstå Herrens vilja och göra hans vilja, så kommer vi inte gå fel. Amen. Halleluja. Prisat vare Herrens namn. Vi ska göra så att vi ska. Ni kan skriva upp era tacksägelseämnen, böneämnen i chatten här. Under tiden så lyssnar vi på en sång till, så vi kommer in lite mer i anden här. Halleluja. Lyssna på en sång till. Jesu namn. Ja, vi vill höra på den här sången, den är så fint. Ja. Behöver, världen har inget som jag.
från solen går upp till solen går ner. Låt det vara Jesus. Älskade vänner, denna underbara sång. Du vet, namnet Jesus, det står över alla andra namn. Namnet Jesus, det är så ljuvligt. Det är som en utgjuten salva. En salva av läkedom för alla sår. En salva av frid. Namnet Jesus. Och när man upphöjer Herren Jesus, inte bara namnet Jesus, utan namnet Jesus representerar vem Jesus är. Han sitter på Gud Faderns högra sida. Han är världens frälsare. Och min vän, lyssna på vad jag har att säga till dig här. Jag är en man som har haft mycket, mycket ångest och mörker i mitt liv. Jag har vandrat genom Tåredalen och jag har vandrat i mycket, mycket, mycket mörker. Först som icke-kristen naturligtvis, men också sedan jag blev kristen. För det har inte varit en lätt vandring. Det är inte en lätt vandring, men det är rätt vandring att vandra tillsammans med Jesus. Men jag kan vittna här inför er alla att det finns... Jag hittade de här resultaten. Det finns frihet för alla människor. Frihet från alla bojor och band. Framför allt så ska vi förstå att Jesus vill komma med förlåtelse och han vill ge dig frid. Frid i din själ. Och du vet att hela världen... Hela världen, de söker efter frid i sin själ. Det är precis som vi har i vårt inre ett enda stort skrik. Ett rop som ropar på, ge mig frid. Man ska ut och festa, man vill ha glädje och frid i sitt hjärta. Man tar droger, man super sig full. Och när det inte funkar så söker man sig till andlighet. Man håller på med alla möjliga olika falska andlighet. För man tror att det ska ge frid. Folk som är miljardärer, de söker i frid, men de har ingen frid. Pengar kan inte ge frid. Kvinnor eller män kan inte ge frid. Ingenting kan ge frid. Ja, det står om att världens källor där ute, det kan inte ge dig frid. Kan inte ge dig frid. Men det finns en som kan ge dig frid. Och det är Jesus. Jesus Kristus. Han är den enda som kan ge dig frid. Och jag lovar dig, jag vet vad jag pratar om. Jag har erfarenhet av det själv. Jag har varit i det djupaste mörket så många gånger. Och när jag kommer till Jesus så kommer han med sin frid. Och den här friden, den är värd mer än alla pengar i världen. Vad spelar det för roll om du har hur mycket pengar som helst, men om du inte har frid i din själ? Jesus är den enda som kan ge dig frid. Och vi ska predika om det idag. Vi ska läsa Guds ord idag efter att vi har bett för de här bönämnena. Jesus, han säger, min frid ger jag dig. Min frid. Och du ska få erfara den om du kommer till Jesus. Du ska få erfara denna frid som övergår allt förstånd. Du vet, Svensken har ju lämnat Gud. Vårt land har lämnat Gud. Även fast vi har korset på fanan. Vi har lämnat Gud och vi har lämnat Herren. Och då har han sagt att när ni lämnar mig så kommer ni lämna glädjen, friden, kärleken, godheten, ljuset, fröjden. Och nu mår svensken och svenskarna så dåligt. De är psykiskt sjuka, de knaprar tabletter, de gör allting för att få frid i själen, men de hittar den inte. I tabletter, i droger, i sex, i otukt, i okkultism och i yoga och i meditationer och i andra religioner. Det finns ingen frid. Där! Det finns bara frid vid korset. Det finns bara frid hos Jesus, som är Guds enfödde son. Som är den som står över allting annat. Han är vägen, han är sanningen och han är livet. Och han älskar dig, min vän. Han vet var du är just nu. Vi har gått vilse
Och vi befinner oss många gånger i svåra situationer, i en fruktansvärd situation. Vi har gått vilse, vi har inte lyssnat på Herren, vi har inte lyssnat på goda råd, och därför har vi hamnat bland skuggorna. Vi har lämnat förståndets väg och sanningens väg, och vi har hamnat bland skuggorna. Vi har hamnat i ångesten, i förtvivlan. Vi har gått vår egen väg, men Jesus, han kommer till dig. Han är den goda herden. Och han går ut för att söka det förlorade fåret, det förlorade lammet. Och när han finner det så lyfter han upp det på sina axlar. Så går han tillbaka till de 99 som fåren som han har lämnat, församlingsgemenskapen. Och så säger han, här vill jag att du ska vara. Herren vill att du ska komma till honom och hans fåra jord. Så att du kan få frid, så att du kan få det beskydd som du behöver. För den här världen är en ond plats, den är en mörk plats, den är en plats av förbannelse och svårighet. Ja, även i det mest fantastiska stället här på jorden. Jag tänker på sådana här azurblå hav och solsken och palmer och allting är vackra. Det finns så mycket, överallt i vår skapelse så finns det så mycket förbannelse. Vart vi än kommer, giftormar, giftspindlar, gift, krig, mord, överallt. Bland djur, elefanter strider mot flodhästar och krokodiler strider mot, det är krig överallt. Den här världen som vi lever i är en fallen värld. Men en dag ska den här världen upprättas, en dag ska den här, jag ska säga, upprättas, om man nu får säga så här, att den här världen ska bli ny. Ska bli en ny himmel och en ny jord. Och det är vad Jesus ska göra. Och den tiden kommer snart. Det är inte lång tid kvar, mina vänner. Guds heliga ord, profetiorna, vittnar om detta klart och till. Så därför vill jag att du ska få vara med. Att vi ska få vara med hos Jesus. I hans nya rike. Det riket som är så underbart. Fullt av glädje och frid. Vill du komma dit, min vän? Då måste du komma genom Jesus. Ta emot honom som Herre och frälsare. Som din försonare. Som världens frälsare. Ta emot honom i ditt liv. Öppna upp ditt hjärta och säg, Jesus, jag tar emot dig. Jag vill tro på dig. Uppenbara det för mig. Kom med din härlighet och din frid. Detta vill han göra med dig just nu. Jag vet inte om jag talar till någon som kanske sitter här på livesändningen och inte som undrar. Kanske du har varit kristen men du har förlorat din frid. Kanske du aldrig har fått möta Jesus men du undrar, kan det vara sant? Kanske du sitter där och är väldigt arg och bitter och irriterad för att du har sökt men du inte har fått någonting. Ge inte upp, min vän. Lyssna, jag ska berätta en sak, jag ska vittna om en sak. En av de värsta alkoholisterna som jag arbetade med på det stället där jag jobbade då. Han söpt något fruktansvärt mycket. Det var tre tjejer som följde med i hans tempo. Och de dog. Och en dag så var det så här att han mådde så dåligt. Och vi skulle skjutsa in honom till Albylänkarna. En plats där alkoholister kunde komma och få liksom breaka. Först de hade ett ställe där de fick tända av från alkohol och andra saker. Och sen så fick de åka iväg på någon behandlingshem. När vi skulle åka upp dit så åkte jag med en annan person i bilen och vi skjutsade honom. Och så kände jag bara att jag måste vittna för honom. Och jag sa till honom, kära vän. Du måste komma till Jesus, du måste komma till Gud och få försoning. Och han blev jättearg, han skrek där bak, han var bakfull, han mådde så dåligt, han skakade, han skrek. Vadå, sa han? I 30 års tid har jag ropat och bett till Gud varje morgon när jag vaknar i bakfyllan och förtvivlan. Kom inte och säg till mig att Gud finns. Skrek han, var han bitter och arg, och du vet, han hade supit hårt, den här killen. Jag sa att ropar du på Gud, så kom det till mig när jag stod där. Ropar du på Gud? Du ska inte be till Gud, sa jag. Han var alldeles stum. Nej, du ska inte be till Gud, sa jag. Vem har sagt att du ska be till Gud? Vad då för Gud? Vilken diffus Gud? Jag sa, du,
Du ska ropa på Jesus, sa jag. För Jesus är nämligen vägen till Gud. Och det är bara genom Jesus som du kan komma till Gud. Och han sa, jaså, sa han. Och så lyfter han upp händerna så här. Och i baksätet så ropar han, så sa han, Jesus Kristus förbarmade över mig. Ungefär så pass med lite annorlunda ord. Jag kände att jag skulle lägga min hand på honom. Jag la min hand på hans huvud och så välsignade jag honom bara. Där jag satt i framsätet. Sen så var det ingenting mer. Det var alldeles tyst och vi åkte en tid i bilen. Helt plötsligt så hör jag där i baksätet. Nu fattar jag. Nu förstår jag. Han var helt klar. Vaken, hade ingen baksmälla. Någonting mer. Han sa, berätta vad som hände. När jag ropade Jesus Kristus förbarmade över mig. När jag bad till Jesus. Och när du la din hand på mig. Så gick det som en varm ström av kärlek. Och frid genom hela min varelse, sa han. Han var helt förvandlad, sa han. Vi klev ut och kom till Abeland. Han var helt normal och helt upprättad. Så detta är Jesus, min vän, sa jag. Så mycket älskar han dig. Och Gud har inte anseende till person och Jesus har inte anseende till person. Han älskar alla lika mycket. Han vill att frälsa alla. Han har utgjutit sitt blod för alla. En annan gång, jag måste berätta, jag känner att jag är i smörjelsen här. Så var jag hälsa på en av de första metadonisterna, alltså de som hade börjat använda metadon. Han var heroinist, han var tillsammans med Kenta och Stoffe och de där på 60-talet. Och han hade en väldigt hög dos metadon. Och jag vittnade mycket med honom, det här var ju Huddinge. Och jag pratade mycket om Jesus med honom och han alltid liksom, han var schysst sådär, va? Men han bara hånade lite alltid, ex-heroinisten, en tuff kille, och suttit mycket på kåken. Och så en dag så, eller sen hade jag inte träffat honom på ett bra tag. Men så en dag så såg jag honom komma gående med rollator och jag tyckte jag kände igen honom. Men då var hela ansiktet förstört för han hade liksom som intryckt hela näsa och mun sådär. Och han pratade så här. Men hur är det med det så här? Så vi gick upp till honom, han hade en lägenhet där. Så vi gick upp till honom, jag satt och snackade med honom och så sa, vad hände? Nej, jag var trött på allting så jag tog ett gevär och så stoppade jag in i käften och så sköt jag av. Så. Och kulan hade fastnat inne i skallen och gått mellan de två hjärnhalvorna att han hade klarat sig men han var nära döden. Och då frågade han så här lite, men fick du uppleva, för han dog ju va? Fick du uppleva någonting när du dog? Han sa, nej, ingenting, jag såg bara blått ljus, sa han. Jag såg bara blått ljus. Jaha, så okej, då kanske, men jag var inte död länge, sa han. De lyckades ta mig tillbaka. Jag sa så här, men skulle du vilja ta emot Jesus då, så här, liksom att bli född på nytt, så att liksom han, för Jesus han älskade. Och då satt han satt på sängen och jag satt på hans soffa. Och så tänkte jag, nej, han kommer ändå inte vilja, va? Men jag frågade, vill du ta emot Jesus som frälsare? Så sa han efter ett tag, okej, det vill jag göra, sa han. Så han knäppte sina händer och vi bad tillsammans och han bekände och sa, Jesus Kristus, Guds son, förlåt mig mina synder. Jag tar emot dig som frälsare. Rena mig i ditt blod. Flytta in i mitt liv med din heliga ande. Jag vill tro på dig. Och så välsignade jag honom bara en sätt. Så skulle jag snabbt bara låta honom få vara själv, så jag gick på toaletten. Sen när jag kommer tillbaka efter att vara på besök så ligger han helt raklång på sängen sin. Och så säger han, jag bara så här, hur är det liksom? Så här. Han bara, åh, fantastiskt. Vadå? Nej, alltså när vi bad och när du välsignade när vi bad, så gick det som en värme kärleks ström genom hela min varelse. Jag vet nu att Jesus lever. Han är Herre. Så fick han den friden. Kan ni tänka det? Men han pratade ju så här. Precis inte, för han var helt ändå fantastiskt att Jesus hade mött mig. Därför att han hade ju skjutit sig själv rakt i munnen. Så tänk dig
Vilken nåd. Hade han dött där så hade han gått evigt förlorad. Inte därför att Gud ville, utan därför att han själv hade valt att gå där med. Nu fick han möta Jesus. Min vän, du kan också få möta Jesus där du är. Du kan få den friden. Du kan få den kärleken. Visshet i ditt hjärta att du är ett Guds barn genom tron på honom. Det står i skriften, var och en som tog emot honom, Jesus, gav han rätten att bli Guds barn. Johannes 1 och vers 12. Han kom till sina egna, men hans egna tog inte emot honom. Det vill säga, judiska folket tog inte emot Messias. Men åt var och en som tog emot honom, vare sig man är jude eller hedning, gav han rätten att bli Guds barn. Och de som har blivit födda, inte av en vanlig, på ett vanligt sätt, utan som har blivit födda av Gud. Halleluja. Amen. Vi ska gå in och kolla på... jag ska se. Oj, försvann de helt plötsligt. Det var skönt. Ja, jag går in och kollar på... Okej, då kollar vi. Ska vi läsa igenom alla de här? De här i chatten. En syster, Patrik W. säger, en syster vill tacka Herren för hans godhet och att han har fyllt henne med sådan glädje idag. Amen, tack och lov. Hallå, det är nåd och frid till er alla. Vill tacka Jesus, Sandra säger, vill tacka Jesus. Jag blev helad igår. Kände mig halvt febrig, förkyld. Men jag mindes att jag fick ett ord till mig sist. När vi bad vid Discord, psalm 91. Memorera det, proklamera, jag är helad. Amen, tack och lov. Patrik dubbel, be att jag får en kyss från himlen. Be även att Herre ger mig en nådgåva så jag kanske betjänar mina syskon i kärlek. Amen. Anna vill be för alla fina underbara människor som kämpar med psykisk ohälsa. Behovet av vård växer för dessa människor, men vården kan inte ge det de behöver. De behöver komma till Jesus. Amen, det stämmer, syster Anna, det stämmer. PJ, tack Jesus för att han återigen har gett mig 24 timmar. Jag tackar och prisar Herren att han även vill väcka mig imorgon. Också fast jag inte förtjänar det så ska jag följa Jesus så gott det går. Amen. Vi ska be för dig, Jesus believer. Vi ska be för dig, Herren är med dig. Han har lovat, jag är med dig alla dagar. Inte tidens ände. Han har sagt att jag ska aldrig överge dig. Jag ska aldrig svika dig. Därför kan vi säga att Herren är vår hjälpare. Vem kan skada oss? Det är Kelgesson, Gud välsigne dig. Den här funklaboratoriet, kära vän, håll inte på så här nu, så skriv in bönämnen bara. Inte sån här överdrivna grejen. Vet inte vem du snackar om, Anna där. Hon har inga demoner, det är min hustru. Anders Persson, du lever PJ. Tack och lov, amen, Anders Persson, tack och lov. Carina, ber bön om helande för svår smärta i mitt bäcken, okej. Skulle gärna vilja åka med på bibelkonferensen. Känner mig helt knäckt. Okej, Carina, vi ska be för dig definitivt. Ska vi göra. Sara Nurmi, be snälla för min lillebror som är fast i missbruk. Amen. Och be för Hovsjö där människor har tappat hoppet helt. Okej, det ska vi göra. Det ska vi göra verkligen. Amen. PJ, Jesus, ge mig fri. Ja, Anders Persson, be gärna för min ensamhet. Men för att träffa nya vänner. Jag vill på det rikade tillsammans med mina bröder och syster. Amen. Halleluja, vi ska be för dig. Herren är med. Herren älskar dig alla. Min mamma, hon fick hallucinationer igår på sjukhuset. Läkaren sa att det nog inte borde berodde på
medicin. Hon tycker det var obehagligt. Be gärna om frälsning. Halleluja. Men det är Herren som verkar på henne. Sandra, du ber. Dina böner är så starka över din mor. Så du ska be. Det är Herren som väcker det till liv. Halleluja. Av Cecilia. Be för min man som är sjuk. Han har testat sig idag. Och hela familjen måste vara hemma tills vi får provsvar. Amen. Vi ska be för det. Av Cecilia. Vi ska be för din man. Att han ska få bli fylld av den heliga andes kraft. Halleluja. Må det heliga sända ut. Funk laboratoriet. Det är Herren Jesus Kristus som botar de sjuka. Inte de heliga. Och vi sänder inte ut några heliga apostlar, kära vän. Vi ber till Gud Fadern i Jesu namn. Och han helar och botar de sjuka. Genom Jesu Kristi sår. Där han vann en fullkomlig seger på Golgata kors. Hans blod sonar våra synder. Halleluja, hans uppståndelse från de döda. Det är Jesus som är centrum, inga andra. Amen. Sandra Hobbiger har skickat detta videoklipp nu till mamma. Be gärna att inget stoppar henne. Amen, det ska vi göra. Anders Persson, PJ, anmäl dig till bibelkonferensen. Amen, det är du välkommen att göra. Ni kan anmäla dig till bibelkonferensen. Tack och lov. Ja. Funk laboratoriet, Gud välsigne dig, men det blir lite förvirrande ibland när du skriver, för att jag tror att vilka heliga apostlar och så vidare, jag förstår inte riktigt vad du säger. Du får uttryck det klart och tydligt i chatten, annars blir det bara en massa förvirring. Ja, men du kan ju inte säga, när det finns flera som heter Anna i chatten. Jag undrar helt, kom ihåg att tumma upp videon, amen, funkar. Nej, men det är bra. Funklaboratoriet är bra. Men skriv klart och tydligt, för att jag ska ju läsa upp de här sakerna. Och skriv inget onödigt i chatten, för det skapar förvirring och då måste jag korrigera det som är förvirrande. Amen. Så att ingen får oklarhet i det. Halleluja! I Jesu Kristi namn, nu ska vi börja bedja för. Vi går tillbaka och så ska vi göra så här att vi ber för... Jag tror att vi ska be för den här kvinnan som hade smärta. Karina heter hon. Ber om bön om helande för svår smärta i bäckenet. Okej? Okay? Allesammans just nu. Vi ber till Gud Fadern i Jesu Kristi Nazarens namn. Vi ber inte till några änglar. Vi ber inte till några apostlar. Vi ber inte till några människor. Vi ber till Gud Fadern i Jesu Kristi namn. Okej? Okay? Alla ber till Gud Fadern i Jesu Kristi namn. Så ber vi för Karina nu och tackar dig. Fader i himmelen i Jesu Kristi namn. Vi är ingenting i oss själva, Herre. Vi är bara nådens jon, Herre. Frälst av idel nåd genom tron på Herren Jesus Kristus. Men Herre, vi tackar dig för dina stora underbara löften, Herre. Som du har givit oss på Golgata och genom ditt eget ord. Halleluja. Du har dött för oss på Golgata. Burit våra sjukdomar och smärta och dem lade du på dig själv, Herre. Det säger ditt heliga ord, Herre. Så just nu... Så Karina, lägg dina händer på ditt bäcken i Jesu namn. Fader i himmelen, i Jesu namn, vi tackar dig för fullkomligt helande, Herre. Vi befaller smärta att i Jesu Kristi namn lämna. Och vi ber om att du ska lägga dina sårmärkta händer, Herre, på henne. Och ta bort all smärta i buken nu, i Jesu namn. Nu, halleluja. Vi tackar dig, Herre, för att så sker. Amen, amen. Vi ber för Sara Normis lillebror, Herre, som är fast i drogerna. Älskade fader, förbarma dig över honom. Kom med din heliga andes kraft över honom. Öppna hans öron, Herre. Sänd goda kristna människor som kan vittna för honom, Herre. Låt honom få komma iväg på behandlingshem. Och vi blir härligt frälst, Herre Jesus. Förbarma dig över Hovsjö, Jesus. Kom med din andes kraft över denna plats, Herre. Och ruva med din heliga andes kraft, Herre, över Hovsjö. Och fräls många, Herre. Fräls många, Jesu Kristi Nazarens namn. Halleluja, jag prisar dig för att du hör bön. Amen. Halleluja. Välsigna PJ för dig. Välsigna honom, Herre. Styrk honom, uppmuntra honom, fröjda honom, Herre. Dra honom närmare dig, Herre. Jag prisar och lovar och ära dig. Tack för att du verkar på Sandras mor, Herre, som har fått hallucinationer. Herre, hon är på sjukhuset just nu. Kom över henne med frälsningens nåd. Uppenbara sanningen för henne. Fräls henne, böj henne, halleluja. Halleluja, föda dig på nu till Jesu namn. Kom till henne, kom över också Jesus Believer, Herre. Förbarma dig över honom där han är. Välsigna Jesus Believer, Herre.
Möt honom, hela honom, upprätta honom, ge honom frid, Herre, en vila. Låt honom få bara vila i din kärlek och i din omsorg i Jesu Kristi namn. Vi tackar dig för vad du gör i Ave Cecilias familj, Herre. Vi tackar dig för att du hör hennes böner, halleluja. Tack, Herre, för att du har tillåtit detta få ske. Kom över hennes man. Möt honom, Herre. Låt honom förstå. Låt honom få se, Herre, vad livet går ut på, Herre. Och låt honom, Herre, inte leva för den här världen. Låt honom få leva för dig, Jesus. Fyll honom med din helige andes kraft. Kom över Cecilias pappa och svärfar och svärmor och allt vad det var. Jesu namn, hela familjen. Kom en väckelse i Jesu namn. Amen. Tack också för att du välsignar. Amen. Gud välsigne dig, kära vän. A New World Order Archaeology. Nu har jag testat Philadelphia, är besviken. Gud välsigne dig. Du ska inte testa Philadelphia, du ska testa Jesus. För Jesus, han sviker inte. Philadelphia sviker. Pastor Petrus, han sviker. Du sviker. Alla människor sviker. Det finns bara en som inte sviker, halleluja, och det är Jesus. Lägg all din tro på honom, min vän. Och följ hans ord. Följ inte människor, följ inte mig, följ inte någon annan. Följ Jesus. Han är den som inte sviker, men han korrigerar dig, min vän. För att när man pekar finger mot andra, så har man tre. När du pekar ett finger, sätter framför dig när du pekar på någon, så ser du att du har tre fingrar som pekar på dig själv. Halleluja. Ingen är fullkomlig. Ingen är rättfärdig. Alla har vi syndat och gått miste om härligheten från Gud. Om vi vill så kan vi alltid hitta fel. Och om du hittar en församling som är perfekt, gå inte med där längre. Gå inte med där, för då är den inte perfekt längre. Förstår du vad jag menar? Församlingen är en skara av trasiga människor som Herren håller på att reparera. En del människor har kommit lite längre i sin process av helande och reparation. Halleluja. Ja, vad frimodig här. Gud välsigne, halleluja. Vi lyssnar på en sång till här medan vi tackar Gud för allting. Och så ska vi börja gå in och studera Guds ord. Amen. Halleluja. Ja, det blir den här sången. Lyssna på texten till den här sången, kära vänner. Den är så fin. Texten till den här sången är fantastisk. Den är lite så modernare. Kanske för er som inte är vana att lyssna på modern musik. Men lyssna på texten. Ja, det finns tyvärr inte skriven, men försök att lyssna. Mystery is more than any I can see. I'm not the man.
Lord, let me shine, shine like the moon, a reflection of you, all that I do. Lord, let me be a light for your truth, light of the world. I wanna be used to shine for you, to shine for you, to shine. Amen, amen och amen. Halleluja. Prisat vare Herrens heliga underbara namn. Gud välsigne er, kära vänner. Nu ska vi se här. Vi ska gå in i... kan ni höra mig? Kan ni bara det blev en liten sån här vajsing-grej här. Kan ni berätta för att ni hör mig? Okej. Okay. Kan ni höra mig? Skriva för att ni hör. Hör? Okej. Okay. Perfekt. Tack och lov. Låt oss bedja för Karinas man som har ett problem med ena ögat på grund av sårig hornhinna. Okej, okay, Fader i Jesu namn. Vi ber för Karinas man. Fader, vi ber i Jesu namn. Herre, vi ber om fullkomligt helande för hans hornhinna, Herre. Fullkomligt helande. Vi befaller i Jesu Kristi namn helande att komma. Lägg dina sårmärkta händer på honom, Herre. Och vi ber och tackar dig för att du helar detta just nu. Att hela ögat ska vara fullkomligt helat just nu. Vi tackar dig, Fader, för att du hör bön. Hör bön. Amen. Halleluja. Amen. Vi går in och studerar Guds heliga ord. Vi ska ha ett... vi ska studera... Och nu vill jag verkligen att ni ska vara med här. För det här är nämligen medicinen. Medicin mot allt vad ångest, mot allt vad oro och ängslan... Och psykisk ohälsa, det här är svaret. Jag ska ge det svaret från Guds ord. När vi läser Guds ord så här, så är det Guds sanningsord. Det här är ett brev skrivet från Gud som en hälsning till dig. Om du praktiserar och tar emot det som står här i tro, så får du erfara det som står här i Guds ord. Låt oss bedja. Fader, kom med din heliga andes kraft. Och gör ordet levande idag, Herre. Kom över mig, Herre, med din ande och hjälp mig så att jag kan få förkunna ordet efter din egen vilja, Herre. Smörj mitt huvud med olja. Öppna våra ögon och öron så att vi kan höra vad anden säger till församlingen genom ordet idag, Herre. Gör ordet levande för oss och låt oss få erfara vad ordet talar. I Jesu Kristi Nazarens namn vi ber. Amen. Okej. Okay. Vi ska börja studera och då ska vi gå till ett sammanhang. Så där det står i Filipperbrevet kapitel 4. Då står det så här i kapitel 4 och vers 4. Det här är liksom, om du följer det här som står här, då kommer du få det som det här ordet säger. Om du gör det i tro. Men om du gör det i otro, då kommer du inte få det. Därför att tron, det är det som gör att du kan få erfara det som Gud har lovat. Och tro, det är bara att man förtröstar. Att man lägger sin förtröstan på det. Det är inte någonting som du kan producera själv. Så här, jag tror. Utan det är bara att förtrösta. Ja, okej. Okay. Jag väljer att pröva och tro om det där är sant. Gläd er alltid i Herren. Än en gång vill jag säga gläd er. Låt alla människor se hur fördragsamma ni är. Herren är nära. Gör er inga bekymmer. Utan när ni åkallar och ber,
Tacka då Gud och låt honom få veta alla era önskningar. Då skall Guds frid. Då skall Guds frid. Då skall Guds frid som är mera värd än allt vi tänker. Ge era hjärtan och era tankar skydd i Kristus Jesus. Halleluja. Det här är fantastiskt. Vårat sinne, jag ska ta lite vatten här bara. Ursäkta. Vårat sinne är som en, vad ska jag säga, som en dator som vi kan programmera. Vi kan programmera vårt sinne med negativa tankar, negativa saker, köttsliga saker, onda saker, syndiga saker. Om vi programmerar oss med det som är orent, så kommer vi också då att börja leva orent. Om vi fyller oss, om vi sår in syndiga tankar, så kommer vi få skörda, vadå, synden och till slut också döden och förbannelsen i våra liv. Men om vi läser Guds ord, det här gäller ju inte då något annat, alltså en del kan ju tänka, jag ska positivt tänkande, att visualisera och så här som New Age håller på, men det handlar inte om det här. Vi ska programmera oss med Guds ord. Guds ord är sanning. New Age-tänkande och falska positiva liksom bekännelser som inte stämmer överens med vad Guds ord säger, det talar vi inte om nu. Nu talar vi bara om vad Guds ord säger. Det här är Guds ord. Och när du programmerar dig med Guds ord, som är sanningen, så kommer du också få skörda det som Guds ord talar om i ditt liv. Problemet är bara att vi människor och vi kristna inte gör det. Och när vi inte gör det, så kommer vi heller inte att få erfara det som Guds ordet talar. Låt oss läsa. Gläd er alltid i Herren. Men hur kan man alltid glädja sig i Herren? Nej, vi kan inte alltid göra det, och vi gör det inte, vi som är kristna. Men det är någonting som vi ska sträva efter. Varför då? Därför att om du är glad och du tänker positivt i Herren, det vill säga om du fröjdar dig i Herren och allt det goda som han har gjort för dig, då kommer du vinna seger över det negativa. För om du fyller dig med det som är gott, om du programmerar dig och fyller dig med det som är gott, så finns det inte plats för någon som är ont. Och vad händer då? Om vi tänker på det som är gott, det som är rätt. Och här står det ju här nere. Och så, mina bröder, det som är sant, det som är upphöjt, rätt och rent, det som är värt att älska, akta allt som kallas dygd och allt som förtjänar beröm. Så står det typ så här, ta fasta på detta. Nej, i grekiskan så står det, tänk på allt detta. Och det står också i folkbibeln, men jag orkar inte gå dit nu. Så poängen är att om du fyller det med Guds ord och det som tillhör Herren, då kommer du också få skörda det som Guds ordet talar om i ditt liv. Du kommer få ett beskydd. Det står i skriften att fröjd i Herren är vår starkhet. Och han vill säga det här en gång till, va? Det är så viktigt, så han säger, glädjer alltid i Herren. Och än en gång vill jag säga, glädjer. Varför kan vi glädja oss? Därför att, varför då? Därför att Herren har vunnit seger på Golgata. Herren sitter på tronen. Herren har uppstått ifrån de döda. Herren har all makt i himlen och på jorden. Herren har sagt att han ska aldrig övergiva dig eller mig. Herren har sagt att jag är med dig. Kom till mig, alla ni som är tyngda och bördiga. Jag ska bära dig. Även om du får gå igenom vatten, så ska du inte bli dränkt. Även om du ska få gå igenom eld, så ska det inte förtära dig. För Herren är med dig. Därför kan vi glädja oss. Även om vi skulle känna bedrövelse, ångest, tvivlan. Vi följer inte våra känslor, vi glädjer oss i Herren, därför att han har vunnit seger och vi är på väg till himmelens land. Halleluja. Och så står det så här, låt alla människor se hur fördragsamma ni är. Det är viktigt att vi har fördragsamhet mitt ibland oss, att vi inte dömer varandra, att vi inte pekar finger, att vi inte ser på varandras svagheter, utan att vi är förlåtande och lever i försoning.
Och att vi välsignar varandra och frikänner varandra. Herren är nära. Det betyder två saker. Herren är nära, det vill säga han kommer snart tillbaka. Jesus ska komma på himmelens skyar snart. Ingen vet vilken tid det är, även fast Anders Gärdeborn, som är lite förvirrad, säger att det är 2036 som läser. Tror inte på dessa lögnare när de säger att det är 2036 som Jesus ska komma tillbaka. Det är en stor lögn. Folk kommer, falska profeter som säger sådana saker. Nej, Herren är nära. Ingen vet dagen, ingen vet timmen, ingen vet stunden när Herren ska komma tillbaka. Men han är nära. Därför profetiorna säger, de profetiorna blir uppfyllda mitt framför våra ögon. Herren är nära. Men han är inte bara nära sin andra tillkommelse. Han är också nära var och en som åkallar honom. Han är nära dig där du är på sjukhuset. Han är nära dig där du är på psyket. Han är nära dig där du är i ditt mörker, i ditt egna rum, förtvivlad ensam. Kanske han är nära dig. Han är nära dig när du glädjer och fröjdar honom. Herren är dig nära om du tror på honom, om du är honom, om du vandrar i honom. I lydnad. Herren är dig nära. Ja, det står så här. Vi ska gå dit. Vi ska läsa, det kommer till med det här ordet. I psalm 139. Det står till och med så här, kära vän. Psalm 139. Vart ska jag gå för din ande? Och vart ska jag fly för ditt ansikte? Alltså vi människor, vi flyr från Gud ibland och vi flyr så långt bort ifrån Gud för att vi har besvikit. Vi tror att, lyssna, Herren älskar dig. Du behöver inte fly från honom. Får jag upp till himlen, se, eller så är du där. Herren är i himlen. Och bäddade jag åt mig i dödsriket, se, så är du också där. Herren är i dödsriket, han är överallt. Tog jag morgonrodnadens vingar, gjorde jag mig en boning ytterst i havet. Så skulle också där din hand leda mig och din högra hand fatta mig. Och lyssna på det här. Om jag sade, mörker må övertäcka mig och ljuset blir natt omkring mig. Ibland så finns det människor som åkallar mörkret. Ibland finns det satanister som säger, må Satan ta min själ. De säljer sin själ till Satan. Eller så säger de bara, jag vill inte leva längre. Jag förtjänar. Alltså de säger, mörker må övertäcka mig och ljuset blir natt omkring mig. De är så destruktiva. De är så arga. De är så förtvivlade. Då står det. Om jag sa det mörker må övertäcka mig och ljuset blir natt omkring mig, så skulle själva mörkret inte vara mörkt för dig, Herre, va? Natten skulle lysa som dagen. Ja, mörkret skulle vara som ljuset. Herren, han är även där. I ditt mörker. I din ångest. Ja, han är till och med där vart du, den människan som har sålt sin själ till Satan och de onda makterna och de onda andarna. Herren kan gå och hämta sådana människor ifrån mörkret. För mörkret är inte mörker för honom. Mörkret är inte mörker för honom. Han går dit och han hämtar den som ber. Du kan ha sålt din själ. Du kan ha sagt att mörker må övertäcka mig. Och jag vill inte ha någonting med ljus och sanning att göra. Ändå kan Herren gå till den. Kommer ni ihåg mannen som hade 6000 demoner i sig? Legion. 6000 demoner hade han i sig. Han hade öppnat upp dessa för sig för 6000 demoner. Men när Jesus sa, försvinn Satan, gå bort. Då var mörkret tvungen att gå. Och demonerna flydde iväg in i grisarna. I 2000 grisar flög de in. Och så grisarna blev så galna så de sprang ut och dränkte sig själv i sjön. Men mannen som kom, som var besatt av 6000 andar, som kom till Jesus och Jesus kom till honom, han blev fullständigt befriad. Så om du bara håller dig till Jesus, kommer till honom, han förmår att hjälpa dig. Satan och vårt kött säger, nej, Jesus kan inte hjälpa mig. Jag är i en sån svår situation, jag har så ont i kroppen, jag är sjuk, jag är svag. Herren kan inte hela mig. Jag är i en sån svår situation just nu, Jesus, inte ens Jesus kan hjälpa mig, säger du. Du tänker så, men det är fel.
För han både vill hjälpa dig och han kan hjälpa dig, men du måste förtrösta på honom. Min vän. Om du ber efter Guds vilja, så har han sagt att han ska ge dig vad du ber om. Men du måste vara viss om att det är Guds vilja. Okej, vi går vidare till Filipperbrevet. Vad står det där? Gör er inga bekymmer, utan när ni åkallar och ber. Alltså, människor, du och jag, vi gör oss en massa bekymmer. En massa bekymmer. En massa bekymmer. Vi bekymrar oss för mat och kläder. Vi bekymrar oss hur ska det bli morgondagen. Vi bekymrar oss för att vi inte ska få något arbete. Vi bekymrar oss för hur ska jag gå i skolan. Hur ska jag kunna göra det? Men fast, gör er inga bekymmer, säger Herren. Gör dig inte bekymmer, för det kommer bara göra dig väldigt, väldigt ledsen och förtvivlad och orolig. Och den här, bekymra dig inte. Du kan inte, det som du inte kan kontrollera, utan när ni åkallar och ber, tacka då Gud. När vi åkallar Herren och ber. Ops. När vi åkallar och ber till Herren, då ska vi tacka Gud. Tacka Gud för allt det goda han har gett i Jesus Kristus. Tacka Gud för att han älskar oss. Tacka Gud för hans ord och så vidare. Och så ska vi låta honom få veta alla våra önskningar. Det som jag längtar efter, det som du tycker om. Herren är nådig, precis som en fader. Han ger oss inte alltid när våra önskningar är onda. Vi förstår inte ibland att våra önskningar är onda. Men Herren ser det. Så därför kan du vara viss om att när du ber om någonting som inte är i Guds vilja, då kommer du inte få det. För Gud vet vad som han ska ge oss. Men om du önskar om någonting som är gott och du tror, då vill Herren välsigna dig med det. Han vill hjälpa dig med, för att han är en god fader. Han är god och barmhärtig. Han är överflödande. Han är inte girig. Han är inte en girig Gud som inte ger sina barn någonting när de ber om någonting. Men då läser vi i vad som står i Jakobsbrevet här. Jakobsbrevet kapitel 1 säger så här. Så här gode Gud. Om någon av er brister i vishet, så ska han be till Gud. Som ger åt alla. Om du fattar, om du har någon vishet, om du tar, så Gud ger åt alla. Utan förbehåll eller förberåelser. Han säger inte så här att du måste ju ändra så här. Nej, han ger åt alla, han är god. Utan förbehåll, utan förberåelser. Och han ska få vad han ber om. Det här är ett löfte, det är Gud som talar genom sitt ord. Det här är vad Gud har sagt, du ska få vad du ber om. Han ger åt alla. Ger åt alla utan förbehåll. Eller förberåelser. Han säger inte så här. Så här måste du göra för att du ska få det. Så vidare, så här, och utan för, han säger inte att nu har du varit misslyckad och dum. Han ger åt alla. Han ger åt alla. Och han ska få vad han ber. Men en sak är viktig. Men han ska be i tro. Utan att tvivla. Och det är det här som vi har problem med. Tvivla. Vi har inte tro många gånger. För vi kan inte tro att Gud är så god. Du litar inte på Gud. Utan du tvivlar. Den som tvivlar liknar en våg på havet som drivs och jagas av vinden. En sådan människa, tvehågsen och vacklande i allt hon gör, ska inte vänta sig något av Herren. När man tvivlar så är det bara ja och nej. Man är tvehågsen. Tvehågsen är, man har både ja och nej här i sin. Man är totalt vacklande i allt. Kanske Gud älskar mig. Nej, Gud älskar inte mig. Kanske Gud älskar mig. Jo, Gud älskar mig. Nej, Gud älskar mig inte. Tvehågsen här. Tro, det är när man är helt förvissad. Fast förvissad. Men tvivel. Den som tvivlar liknar en våg på havet som drivs och jagas av vinden. Alltså fram och tillbaka. Vågen går, ena gången går den dit, andra gången går den dit. Det är många som kämpar med det här nu. Jag talar nog till någon just nu i det här. Du är som en våg på havet. Därför att du följer bara dina känslor.
Du är som en våg på havet som drivs och jagas av vinden. Du kastar ena gången åt det hållet, andra gången åt det där hållet. Och du vet, du är helt förtvivlad, du kastar så här. Du tvivlar. Du tvivlar på att Gud älskar dig. Du tvivlar på att Gud inte... Du tvivlar på att Gud kan hjälpa dig. Tvehågsen är du. Du är vacklande i allt du gör när det gäller Herren. Herren säger, jag älskar dig. Du säger, åh, jag tror inte på det. Herren säger, gå med mig. Jag vet inte. Du tvivlar jämt på att Gud... Du tror inte att Gud kan befria dig. Herre, den som sonen gör fri blir verkligen fri. Varför tvivlar du? Jo, därför att du är tvehågsen i ditt sinne. Du måste helt fullt ut tro, förtrösta och vila på att Gud, det Gud har sagt, det kommer han att hålla också. Det Gud har talat, det kommer han också att hålla. Det håller han fast i. Du ska, Herren befria dig från drogerna. Herren befria dig från demonerna. Herren befria dig från det som plågar dig. Men du måste förtrösta på honom. Tvehågsenheten, att ha ett delad håg, ett delat sinne, det gör dig vacklande som en våg på havet som drivs hit och dit och jagas av vinden. Vacklande är allt hon gör. Den som är tvehågsen ska inte vänta sig något av Herren. Tro är ingen prestation. Han ska be i tro. Tro är ingen så här, oh, jag tror. Nej, tro betyder helt enkelt att man förtröstar på det som Jesus har sagt. Om Jesus har sagt att jag älskar dig, så tror jag på att Jesus älskar mig. Jag lyssnar inte på den rösten i mitt sinne som säger, du är inte älskad av Gud. Jag väljer att tro. Jag tror på vad du har sagt, Herre. Du är ingen lögnare, Jesus. När vi misströstar och när vi inte tror på det som Jesus har sagt till oss, då anklagar vi indirekt honom för att vara en lögnare. Det som Jesus har sagt, det gäller dig. Han älskar dig. Tro är ingen prestation. Tro är bara att säga, okej, Herre. Du säger att du älskar mig. Jag tar emot dig, kärlek. Jag tror på din förlåtelse. Om Jesus säger att om du bekänner din synd så ska du få förlåtelse. Om du inte tror på att du har fått förlåtelse när du har bekänt din synd, så gör du ju anklagar indirekt att Jesus är en lögnare. För Jesus har sagt att den som bekänner sin synd får förlåtelse för synden. Om Jesus har sagt att jag ska hjälpa dig, jag älskar dig, jag ska ta hand om dig, jag ska aldrig överge dig. Varför tror du då hela tiden att du blir övergiven av Herren? Om Jesus har sagt att jag ska aldrig överge dig, jag ska aldrig svika dig. Jag är med dig alla dagar in till tidens ände. Min broder, min syster, jag predikar lika mycket till mig själv. Varför är det så att vi har så svårt att tro på honom? Jo, därför att vi lyssnar på våra känslor. Vi är själiska, vi lyssnar på våra känslor. Och våra känslor ropar och skriker. Jag är inte älskad av Gud. Han har övergivit mig. Han kommer inte med mig. Han är inte med mig. Jesus säger, tro på mig. Förtrösta. Om du tror så ska du få allting det som är nyttigt och gott för dig. Låt honom få veta alla önskningar. Och när vi förtröstar på Gud på det här viset, då ska Guds frid, som är mera värd än allt vi tänker, ge era hjärtan och era tankar skydd i Kristus Jesus. När vi inte gör oss bekymmer. När vi glädjer oss och tänker på det som hör Herren till. När vi tackar Gud i varje livets situation, även om det blir svåra saker som vi går igenom. När vi lyfter upp allting till Herren som vi behöver. Då ska Guds frid komma oss till del. Guds frid, som skriften säger. Som är mera värd än allt vi tänker. Kan du tänka dig det? Det som Guds frid är mera värt än allt vad vi kan tänka oss. Matteus 11. Och vers 28, står det där. Står så här. Kom till mig, det här gäller dig nu. Kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor.
Är du tyngd av bördor, min broder, min syster? Är du tyngd av bördor? Kom till Jesus. Kom till Jesus. Jag har prövat det här så många gånger. Om du visste hur mycket tunga bördor jag har burit i mitt liv. Om du visste hur jobbigt jag har haft det i mitt liv. Och vilka prövningar och svårigheter jag har fått gå igenom. Men jag har lärt mig en sak. Det kommer till Jesus. Och han har burit mig. Han har hjälpt mig. Han har bevarat mig. Han har tagit hand om mig. Han har skyddat och bevarat mig. Min vän, kom till Jesus. Glöm inte att komma till Jesus. Om du är tyngd och bördor. Det spelar ingen roll vart du är. Om du befinner dig längst ute i rymden. Eller på att säga. Om du åkallar Herre Jesus och kommer till honom. Då är du trygg. Han ska skänka er vila. Ta på er mitt ok och lär om mig. Vem är Jesus? Han har ett milt och ett ödmjukt hjärta. Jesus, han är mild. Han är mild och han är ödmjuk. Vår älskade mästare och frälsare. Han kommer till dig och talar milt. Han talar inte hårt. Han fördömer inte dig för att du har fallit i synd. Han fördömer inte dig för att du kämpar med det här med drogerna. Han fördömer inte dig för att du kämpar med din situation där du är just nu. Han är mild och han älskar dig. Men vi lyssnar så dåligt. Vi tror så lite. Och när jag säger tro så lite, då menar jag vi litar inte på Jesus. Men om vi kommer till Jesus, då ska ni finna vila för er själ. Här står det själ. Psyke. Du ska få vila för i ditt sinne. Jesus, han har lovat det. Herrens ok är skonsamt och hans börda är lätt. Halleluja. Prisat vara Herrens underbara heliga ande. Min vän, du som känner att det är tungt och svårt. Kom till Jesus. Förtrösta på honom. Tvivla inte på hans kärlek till dig. Tvivla inte på vad han sagt. För om du inte tror på vad han har sagt, hur ska du då kunna få erfara det som Jesus sa? Det han har lovat måste du förtrösta på. Det är bara att ta emot det som han har lovat. I all ödmjukhet. Första Petrusbrevet ska vi läsa. Första Petrusbrevet kapitel 5. Och vers 7. Vad står det där? Vers 7. Och kasta alla era bekymmer på honom. Ty han sörjer för er. Varför bekymrar du dig? Okej, du är i den situation du är just nu. Det kan se mörkt ut, det kan se svårt ut. Det kan vara förtvivlat. Men kasta alla dina bekymmer på Herren. Bär inte de här sakerna, tunga bördorna, bekymrarna själv. Vad som än händer. Bekymra dig inte. En del kanske kämpar med svåra saker. Man har fått höra dåliga nyheter. Och man får ångest och man är orolig. Bär inte de här nyheterna i dig själv. Utan lämna dem till Herren, så ska han bära dem. En sak är säker, min broder och min syster. Vi är födda till den här världen. Och vi ska leva en tid här. Ingen vet när man ska gå in i evigheten. Men du måste se till så att du ska vara frälst och född på nytt när du går in i evigheten. Vi kan tyvärr inte tvinga folk in i himmelen. Det går inte. Våra nära och kära, om de säger ja, om de inte vill ha någonting med Jesus att göra, så kan vi liksom inte tvinga dem. Det enda du kan göra är att bedja. Men låt inte den nöd som du får gå igenom just nu förtära dig. Utan kasta dina bekymmer på Herren. För det är redan svårt att leva här även om man inte har några bekymmer. Det är svårt att leva här i den här jämmersdalen. I den här mörka tiden. I den här mörka världen. Men bär inte sakerna själv, utan släng dina bördor på Herren. Han bär dem. Han sörjer för dig. Johannes 14 ska vi gå till. Johannes 14 och vers 27. Han säger så här. Frid lämnar jag kvar åt er.
min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Lyssna nu min vän. Känn ingen oro. Och tappa inte modet. Okej, okay? Det här är till dig nu. Ta emot det nu i Jesu namn. Jesus ger dig sin frid just nu. Om du kommer till honom, bekänn din synd. Ta emot honom som frälsare. Om du redan är frälst, så släng alla dina bördor på Jesus. Och så säger han, min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Känn ingen oro. Tappa inte modet. Förtrösta på Herren. Amen. Kapitel 16 i Johannes 16 och vers 33. Så står det så här. Detta har jag sagt er för att ni ska ha frid i mig. I Jesus så har vi frid. Utanför Jesus har vi inte frid. I världen får ni lida. Men var inte oroliga. Jag har besegrat världen. Min vän. Ta din smärta. Ta dina tårar, din förtvivlan. Min dotter. Lämna det hos Herren. Och han ska bära det. Han ska bära dina bördor. Bär dem inte själv. Och någonting som är väldigt viktigt för oss att vi förstår också. Sista ordet innan vi avslutar bibelstudiet här. Det som står i Kolosserbrevet. Hur kommer det sig att jag hela tiden, jag lämnar alla min oro, min börda, allting lämnar jag hos Jesus, men sen så dagen efter så känner jag likadant igen. När jag lämnar det hos Jesus så får jag frid och så går jag därifrån, så helt plötsligt så har jag fått tillbaka samma ofrid. Hur kommer det sig? Jo, det är därför att du inte har lärt dig att behålla friden. Och det står det så här i Kolosserbrevet 3, vers 15. Låt Kristi frid råda i era hjärtan. Det är någonting som du ska styra över. Låt, det är du som ska låta Kristi frid råda i ditt hjärta. Med andra ord, du bestämmer ifall du vill ha frid, Kristi frid, och du bestämmer ifall du inte vill ha den. Ja, hur funkar det då? Jo, när du slänger din börda på Jesus och när du tar all din oro, all din förtvivlan, allt för det här, när du lämnar det hos Jesus, då kommer det vilja komma tillbaka till dig igen. Den här ofriden, den här oron, de här bördorna, de vill komma tillbaka till dig igen. Så att du ska bära dem igen. Och när du har lämnat någonting hos Jesus och när det vill komma tillbaka den här oron, så säger tyg, gå på din plats, jag har lämnat det där, jag tänker inte bära det här. Det är så du måste bete dig. Om du är orolig för någonting, om du har någon börda som du bär på, så lämna det hos Jesus. Men gå inte och plocka upp den igen då, utan låt den få förbliva hos Jesus. Och när den vill komma tillbaka till dig igen och säga, de här bördorna, den här oron, så kommer tillbaka. Så när jag vill tillbaka till den, du säger nej, du kommer inte tillbaka. Jag tänker inte oroa mig, Jesu Kristi namn, försvinn. Jag har lämnat det hos Jesus. Det är det som det innebär att låta Kristi frid regera ditt hjärta. Varför är människor så psykiskt sjuka idag? Jo, det är därför att de har inte lärt sig att lämna saker och ting hos Herren. Utan de går tillbaka, de lämnar det hos Herren, men sen så går de tillbaka och plockar upp det igen. Oron. Plågorna. Förtvivlan. Bördorna. Man lämnar det hos Herren och sen så går man tillbaka dagen efter och plockar upp det igen. Nej! Det du har lämnat hos Herren, låt det få vara hos Herren. Låt Kristi frid regera ditt hjärta. Det är du som bestämmer. Du ska behålla fältet. Du har lämnat all oro, all ångest, alla bördor hos Herren. Låt det då vara där. Plocka inte upp det igen. Ta inte upp det, utan låt då Kristi frid regera i ditt hjärta. Och när du gör det, då får vi erfara det som står i Filipperbrevet här, kapitel 4. Då ska Guds frid, som är mera värd än allt vi tänker, ge era hjärtan och era tankar skydd i Kristus Jesus.
Vill du ha skydd från onda makter och negativa tankar och förvirrade tankar? Vill du ha skydd ifrån konstiga saker, så kom till Jesus och gör det här. Då ska du få skydd. Dina tankar ska få skydd från fiendens lögner och attacker. Ditt hjärta och dina tankar. Hjärta är detsamma, det är synonymt för tanke. Va? Hjärta och tankeliv i Bibeln är samma sak. Det vill säga hjärta och sinne. Du ska, om du praktiserar det här, då ska du få ett skydd i ditt sinne. Halleluja. Gör nu det här. Lär dig av det här. Jesus säger, min frid ger jag er. Jag ger er inte vad den här världen ger. Amen. Fader, jag tackar dig för att ditt ord har gått ut, Herre, med kraft och med sanning. Nu ber jag bara att den ska få falla i goda hjärtan, Herre. Att människor ska kunna få ta till sig ditt ord, Herre. Och börja leva i lydnad för ditt ord. En Kristi lärjunge lever i lydnad för ditt ord. Hjälp oss att praktisera detta. Hjälp oss att ta till oss detta, Herre. Så ska vi också få erfara det som ditt ord har sagt. Och det som ditt ord har lovat. I Jesu Kristi namn vi ber. Amen. Skulle ha stängt av chatten, för det verkar vara något troll där. Amen. Gud välsigne er alla. Herren var med dig. Vi lyssnar på en så här lugn sång med lite frid. Ska vi se vad jag kan hitta. Halleluja, Jesus Kristus. Nu ska vi hitta en sång också. Ja, vi lyssnar på den här då. Ja, vi lyssnar på den här. Lite själavårdande, tror jag. Så ja. Min själ är sorgsen och bedrövd.
bedrövad. Allting känns så mörkt. Min själ är sorgsen och bedrövad. Stanna hos mig. Stanna hos mig. Stanna. Stanna hos mig och var nära Herren har lovat att han aldrig ska övergiva dig. Han har lovat att stanna hos dig. Han är med dig och han vill välsigna dig. Förtrösta på det. Vi avslutar vårt möte här och nu. Gud välsigne er alla. Tack för att ni deltog i mötet. Gud välsigne er i Jesu namn.